till min första vlogg. Jag heter Johanna och är 17 år och bor i Stockholm. Men om 3 dagar så tar jag mitt pick och pack och flyttar till USA. Och jag ska bo i delstaten Massachusetts, i en stad som ligger lite norr om Boston. Och ja, det här kommer bli så himla, himla kul. Men just nu så är jag ju då fortfarande hemma i Stockholm och ska idag ha en liten avskedsfest för släktingar och familjekompisar. Så att ni får jättegärna hänga med på det. Men innan det så ska jag träffa min kompis Ebba på brunch. Så ja, häng med! Gud vad mitt ägg förstör tumbleriteten. Det är helt... Så nu är jag hemma igen och ska börja fixa för att alla ska komma och så. Så ja. Nästa dag, men jag tänkte i alla fall bara avsluta den här vloggen och säga att jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!